Idag har jag tänkt att recensera en underbar barnbok. Och det är Lär dig tvätta händerna av Millis Sarri. Boken är utgiven av Triumf förlag och jag fick ner den här i brevlådan idag och kände att jag måste recensera den här direkt för det finns så mycket jag vill säga. Så jag tänker att vi börjar titta lite på omslaget här, det första vi möts av. Så upplever jag att den här är väldigt tilltalande och fångar intresset väldigt fort. Jag fångades i alla fall väldigt fort av det här omslaget och jag skulle väl kunna föreställa mig att barnen skulle göra detsamma, för jag jobbar ju som sagt på förskola och vad jag har upplevt av att tvätta händerna så är det just tvålen och bubblorna som är det mest intressanta och det roliga i handtvätten så att säga. Så det tycker jag att Millis Sarri verkligen har fångat här. Att det är massa bubblor på omslaget. Och att det då också speglar en lustfylld aktivitet. Istället för att tvätta händerna ska vara något tråkigt så ser det väldigt, väldigt roligt ut här. Jag tänker att vi öppnar upp boken och går vidare. För innanför, jag vet inte vad det kallas på svenska, men det här omslaget på insidan är också så otroligt fint och är omgiven av olika tvålar. På förskolan så kan ju tvålen se ganska tråkig och väldigt basic ut, men jag vet att hemma så kan den ju se väldigt, väldigt annorlunda ut. Tvål kommer ju i många olika former och färger. Det kan vara fast tvål, det kan vara flytande tvål. Ja, som sagt, väldigt många olika former och färger och kan vara väldigt, väldigt roligt. För som jag sa precis innan så vad jag har upplevt så är tvålen det roliga och att den bubblar och så vidare. Så att öppna upp boken och mötas av det här är underbart. Jag älskar färgerna, jag älskar tvålarna. Så går vi vidare då, så har jag också fått en sån otroligt fin signering i den här boken där det står med varma läshälsningar, kram, Millis. Och så har hon också illustrerat sina bakterier som vi kommer komma till lite senare. Men som sagt, boken heter då Lär dig tvätta händerna och härifrån så tänker inte jag direkt gå igenom boken sida för sida, utan boken kommer ni få läsa själva när ni väl väljer att köpa den här eller låna den från biblioteket. Men jag kan i fall säga att boken utspelar sig på en förskola där vi får följa en barngrupp. Det är inte en speciell karaktär vi följer utan det är gruppen av barn och också den här doktorn som kommer på besök till förskolan. Doktor Anders är här för att berätta och prata lite om bakterier, virus och baciller. Och han förklarade väldigt grundläggande att det är väldigt, väldigt små bakterier som vi inte kan se, men att de finns där och att de är väldigt, väldigt många. Han förklarade också att det är bakterier och virus som gör att vi blir sjuka. Så för att undvika detta så är det bästa sättet att tvätta händerna. Så bokens introduktion är att vi får se den här barngruppen. Vi kommer i kontakt med Dr. Anders som kort förklarar lite om bakterier. Men sen så stannar det där och fokuset, hela bokens fokus går vidare till själva handtvätten och visar på olika situationer när man ska tvätta händerna. Så några exempel som visade sig i boken är till exempel här. Här står det då. Vad ska du göra när du lekt i sandlådan? Tvätta händerna. Vad ska du göra när du klappat djuren? Tvätta händerna. Vad ska du göra när du har varit på toaletten? Tvätta händerna. Och det här fick mig också skratta högt för
På bilden här så gestaltas en flicka som sitter på toaletten. Hon läser en bok. Och boken är då lite reklam för en av Millies tidigare böcker om knöl och bök, som handlar just om kissolyckor och att just sitta på potta och toalett. Så väldigt, väldigt rolig liten reklam där. Ja, och sen går man vidare i boken. Vad ska du göra innan du ska äta? Och så tvätta händerna, och så visas det över hela uppslaget här. Så sättet som det här då porträtteras på är ju som sagt väldigt roligt och lustfyllt. Vidare i boken så går man igenom väldigt pedagogiskt de olika stegen i själva handtvättningen. Om att man först tar vatten på händerna, man blöter ner händerna, därefter tar man tvål och börjar luddra in. Men sen sker ju de här stegen som vi kanske, de flesta av oss, slarvar med. Och det är just att gå igenom mellan fingrarna, på handryggen, man tar handleden och tvättar tummen. De här stegen har man säkert hört väldigt, väldigt mycket nu under pandemin som vi lever i för tillfället. Och det har också nu släppts väldigt många andra böcker om att tvätta händerna, fast mycket fokus då på corona. Så vad jag tycker om med den här boken är att, till skillnad från andra böcker som fokuserar väldigt, väldigt mycket på bakterier, virus och nu då också corona, så fokuserar den i stort sett ingenting alls på bakterier. Den introducerar bakterier och förklarar kort vad det är. Men själva boken handlar egentligen om att tvätta händerna, när vi ska göra det och hur vi ska göra det. Så i slutet av boken så förklaras också, som vi nu också har hört väldigt, väldigt mycket om, att man bör tvätta händerna i ungefär 30 sekunder. Och ett fiffigt knep att hålla koll på tiden är att sjunga Blinka lilla stjärna medan du tvättar. Jag tror de flesta av oss kan Blinka lilla stjärna, men kan man inte texten så finns den också här, vilket är väldigt bra. Så då kan man sjunga tillsammans när man tvättar händerna. I slutet av det här omslagssidan, eller vad man ska kalla det, så är det också olika steg för hur man går till vägen när man tvättar sina händer. Och här kan man då följa det mer konkret, de olika stegen. Det är också numrerat så man ser tydligt i vilken ordning man gör allting. Så jag tycker det här är en otroligt fin bok. På baksidan har jag också citerat här: en pedagogisk bok om den superviktiga handtvätten. Ett enkelt sätt att minska risken för att bli sjuk och smitta andra. Citerat av Lilian Eriksson, legitimerad sjuksköterska. Så ja, jag älskar den här boken. Jag tycker den är superfin. Kollar vi lite på bilderna så skulle jag säga att det här är den typen av illustrationer som jag verkligen faller för. Jag tycker det är så gulligt och det verkligen fångar. Vi kan också se i den här barngruppen att det finns en mångkultur, vilket är väldigt, väldigt bra, för det ger också den här inkluderande känslan till alla och den här igenkänningsfaktorn att det inte bara är en viss typ av barn med en viss typ av hudton som finns med, utan varje hudton finns här. Och det ger också den här boken ett extra plus. Går vi vidare till texten så är den väldigt, väldigt enkel. Nu tror inte jag sa det, men jag har inte riktigt koll på vilken ålder boken riktar sig till. Men jag själv skulle vilja säga en 2-3 år. Kan absolut läsas av äldre också. Men som sagt, texten är väldigt, väldigt enkel. Säkert en 2 eller 3 meningar per sida. Boken går också i rim, vilket också är väldigt roligt. Så känner du att du skulle behöva en bok till ditt barn eller ett barn i din närhet, så är det här den bästa grundläggande boken om att tvätta händerna.
Vill man inte ha så mycket information om bakterier eller corona så är det här absolut ett perfekt köp. Boken är som sagt också väldigt ny, den kom ut för inte alls länge sedan. Så hade jag haft barn just nu så hade det här absolut varit en bok som jag hade velat klicka hem. Ja, som sagt, otroligt bra och pedagogiskt och grundläggande och genomgående på ett otroligt lustfyllt sätt. Så jag vill tacka Melis Sarri och Triumf förlag igen för att ha skickat det här recensionsexemplaret. Tyckte du om den här videon så glöm inte att gilla, det skulle göra mig jätteglad om du trycker på gilla-knappen. Vill du se mer videos av mig så prenumerera också jättegärna. Det gör du på den här röda knappen här nedanför. Det finns också en ringklocka som du kan trycka i för att få notifikationer om varje gång jag släpper en ny video. Ha det nu så bra så ses vi snart igen. Hejdå!